riktning Oslo. Picks på. Hemma har han en munlycke. Kanske ungefär en och en halv mil utanför Göteborg. Riktning Borås. Se om vi kan hitta något mer kul att berätta för er. Tror vi lägger lite mer energi på matchen istället. Det är ju mycket roligare. Jag kan tänka mig att det är mest lokalt som ser på den här matchen också. Men vem vet, det kanske är några agenter där ute. Vi kollar på dessa unga talanger. Detta är alltså flickor 13, Gothia Cup-final 2015. Imponerar de mig själva att jag inte säger 2014. Det brukar alltid vara svårt så, att ha det här övergångsåret. Lagens resa hit till finalen. De möttes ju båda i gruppen, grupp 3. Och det var Pixbo som vann gruppen. Med 9 poäng, 3 vinster och en målskillnad på 13-2. Stenungsunds tvåa på 6 poäng, 2 vinster, en förlust och en målskillnad på 7-3. Ja, de möttes alltså gruppen de här tydligen. Som det förra är det grupp 1 och grupp 2 från samma grupp som gör upp. Då vann Pixbo. Vi väntar nu på att han torkar av golvet. Det är viktigt framförallt på parkett. Det är så satans halt rent allmänt på parkett. Det kan man få, när det blir blött så blir det mer som att det tar stopp. Eller så blir det ännu mer halt sen när det kommer med damm och skräp på. Ser ut att dra igång. Vi är en minut in mellan Stenungsund och Pixbo. Stenungsund är alltså i blått och Pixbo i rödvitt. Polkagrisarna! Tycker ändå det känns första minuten varit avvaktande. Märker det direkt när de kommer upp i tonåren här, till skillnad från förra finalen som var flickor 12, att tjejerna har ju, oj oj oj, stolpe av nummer 7 där, Ella Wallsten. Här de har ju, man kommer ju in i puberteten och så vidare, då blir det ju att man blir lite längre och större, tyngre, så att det är en viss längdskillnad framförallt på tjejerna i 12 och 13 års åldern. Och samtliga är 0-1-or i Pixbo. I Stenungsund så är det faktiskt ett par stycken 0-2-or. Så ett yngre lag helt enkelt i Stenungsund. De är ju också lite mindre om ni kollar. Men det kan ha sin fördel. Du är ju ofta snabbare om du är mindre. Ni vet ju vad de säger också. Desto tyngre de är, desto hårdare faller de. Jag tror att den här matchen kan nog gå åt båda håll. So far så känner lagen på varandra. Hög checking här nu och Lisa Aronsson i Pixbo. Damgring spelar. Aronsson och Pixbo försöker få emot den. Istället är det nummer 14, Amanda Hallberg i Stenungsund, som tar vara på det.
Det går fort i innebandy. Det är nummer 9, Miranda Johannesson som är ute och krigar. Ja, det är lite tuffare spel den här matchen. Än så länge tycker jag. Ja. Tufft spel av den lille men så stora Elisa Aronsson. Man får ju säga att det ändå är Pixbo som är mer hemma i Stenungsund. Och det märker man. Det tänkte jag säga då jag hörde Pixbo. Mamma och papporna skanderar Pixbo, men direkt kontrar på min högra sida som inte ni kanske ser. Stenungsundpubliken ropa in sina tjejer i blått. Stenungsund. Och än så länge mer närkamper än finessspel. Ja, Pixbo känns för än så länge lite mer stabila än vad Stenungsund gör. Men så är det en väldigt, väldigt anrik och erkänd klubb. Säkerligen många av de här tjejerna som kommer gå innebandygymnasiet på Hyllevägsgymnasiet i Mölnlycke senare. Kan även vara så i Stenungsund. Som sagt, det är ju bara 3 mil utanför Göteborg och ytterligare då 1,5 mil till Mölnlycke. Ganska defensivt av Pixbo tycker jag. Vi har en hel del forechecking av Stenungsund. Som jag tycker kommer in mer och mer i matchen. Men alltjämt 0-0. Ja, tufft av nummer 25. Julia Smith. Med Pixbo alltså. Ja, nummer 19 här. Agnes Subinett ute och slirar. Oj, vilken krigare. Ja då, det är Ubinett igen som vinner bollen. Riktigt bra jobbat. Miranda Jakobsen får frislag. Då springer lagen och byter. Ganska långt byte tror jag av båda lagen faktiskt. Var nog närmare 1 minut 15 sekunder ungefär. Petning som kunde varit bättre. Solklar rödvit boll. Innebandy som är känd för att vara en sån knädödande sport. Otroligt mycket menisker som går åt pipsvängen. Ja, alltså fulla läktare här. Kaos när lagen ska in och ut härifrån och prisutdelningar. Många föräldrar och bröder och systrar och ja. Alla vill se. Alla vill heja, alla vill gratulera. Alternativt trösta de som är ledsna efter finalförlusten. Ja då, det är Lisa Aronsson. Tror de här tjejerna, jag undrar om inte de här tjejerna var i final förra året också. Även då och jag satt ju här och försökte kommentera. Jag tycker jag känner igen det här namnet Lisa Aronsson nämligen. Det kan vara jag som är helt ute och cyklar. Men är det inte det så kanske man kan få sig en guldstjärna. Ja, här är det. Nummer 2 i Pixbo. Rebecka Larsson som är håller så nära på att stänka upp den i bortre.
Hon har kvar bollen. Spelar ner till back. Esmeralda lyckas inte heller få in den genom på Amanda Ågren i mål där. Pixbos mål så står nummer, ska jag se så jag får det hela rätt. Vi ska ta det alldeles strax här. Syns lite dåligt på siffrorna på ryggen. Om jag ser henne på bröstet har hon också en siffra. Jag är oklart om det är 93 eller 95. De gamla goda tiderna, då var det alltid nummer ett. Det var så lätt att reda på sakerna. 93 är det. Det är faktiskt Sofia Westergren som står i mål i Pixbo. Har inte haft för mycket att göra. Vi märker också att Amanda i Stenungsunds mål har handskar på sig. Det har inte fröken Sofia i Pixbo. Det är mycket en smaksak. För vissa har det för att de är rädda kanske att slå sig, men mest tycker av, alltså smak av grepp, vad för sorts grepp man tycker om. Vissa vill ju ha det mer naturliga, vissa tycker om när den helt enkelt sitter i handsken på en. Ja, svårt att hitta en spelare, börja snacka. Kommunikationen är inte 100, men det blev, det löste sig, men ja, så nära i alla fall. Backarna kommer ner och hjälpa, eller forward får komma ner och hjälpa. Agnes kan inte göra allt själv där nere. Svårt när Miranda i Stenungsund jobbar på också. Rövigt boll. Ja, det är lite hafsigt. De är lite nervösa tjejerna. Det är inte konstigt heller. Här har vi nummer 45, Linnea Bevenes, som är sugen på vända och trycka in den bakom Amanda Ågren. Får frislag med sig i alla fall. Aj. Kunde varit två klubbar här nu, men domaren, en av de två tjeckiska domarna, släpper det. Aronsson är nere defensivt, hjälper till, mycket bra. Ja, bra snackat av Aronsson som är helt klart bäst på plan just nu. Mm. Agnes, en av de två hubinettarna. Är lite överallt. Malin Damgren. Ni får ursäkta mig om det är efternamn jag uttalar fel. Jag vill ju ha ett M till Damgren, men man vet inte. Det är inte så förvånad om det är Damgren heller. Jag får blanda er, så blanda det så ni som är släkt inte blir arga på mig. Kanske är någon som blir nöjd. Vi har blå boll, Stenungsund. Södra krysset, som man kan kalla det för skojs skull. Ja, fasthållning lite grann där. Rövigt boll. Smeralda som är på offensiven igen. Och är väl den som, det som är orosmomentet på vänsterkanten för Stenungsundarna. En bra löp av Rebecka Larsson. Ja då, solklar rövigt boll. Kunde varit livsfarligt där. Den går faktiskt igenom så att Elvira kan spela ut den. Så det är boll igen. Pixbo helt klart att greppa om den här matchen.
tjejerna börjar också komma upp i den åldern. Det börjar bli lite mer spel. Inte så mycket fram och tillbaka. Övergången kan vara svår. Jag tror faktiskt personligen att det är därför det kan vara lite så här halvvanskligt att få in bollen emellanåt. Nu gör ju också att det blir lite finligare ibland också. Några fina pass kanske. Än så länge har väl det här varit lite sådär. Men det är så många viljor som vill ha det på sitt sätt. Det är så många viljor som alltså, vill ju vinna så mycket. Och det är svårt att få allting rätt på en och samma gång. Nu ska vi se om det är båda hubinetten eller om det bara är en hubinett som är inne. Nej, det är, ja då. Det är, kan jag gissa att det är med syskon. Men kan också vara kusiner eller något. Borde jag kunna se i och för sig. Ja, vi har Agnes Rubinett. Ett år yngre än Elise. Väldigt. Hon är knappt ett år. Nio månader yngre. Så det är väl fullt möjligt att de är syskon. Nu ska vi se vem vi har här. Det är svårt att lära sig alla namnen. Lite lurigt att se numret på Pixbo-spelaren också eftersom de har just rött och vitt. Men det är Damgren som bryter boll. In, men det blir frislag för Stenungsund och det är kaptenen Klara Gustafsson som kommer in och tar den. Enkelt spelat. Hitta mitten där nu då. Ja, jag tror det är slag här nu. Måste det varit. Slag. Passa på att byta backlinjen också. Bixbo. Ja, det är Aronsson som skapar de här orosmomenten. Ja, hon är överallt. Hon är så mycket överallt att det är oklart vilken position hon spelar. Men jag tänker mig att hon är högerforward faktiskt. Ja, hand i rygg men det släpper domaren. Det är Emma Holmberg som jagar efter Pixbos nummer 25, Julia Schmidt. Kan gå fram där till nummer 7 eller Wallsten. Rödvit boll, jag skulle säga rödvit dominans också. Å andra sidan inte helt, det är inte så farliga bollar på mål heller. Det har väl varit någon enstaka räddning. Jag tycker att de är lite rädda för att skjuta tjejerna. Jag tycker att de ska, jag hoppas tränarna säger till dem att fan, bränn på lite mer nu. Nu så kanske, Esmeralda jagar på, men det är Stenungsund tjejerna emellan.
Och vi har blå boll. Kommer när som helst också, alltså i halvlek kommer vi ta en liten paus. För då kommer de ha en ceremoni för de två tredjeplatstagarna. Ängelholm och Lerum faktiskt. Ja, det har vi slag men en fördel. Ja, fortfarande. Nu är det en del slag här. Jag tycker att domaren ska göra exempel faktiskt. Tycker nog bäst på plan just nu i Stenungsund tycker jag är nummer 19, Agnes Hubinett faktiskt. Som är bland de yngsta, faktiskt fjärde yngst i Stenungsund. Bra fotparad och stoppar inspel här av Amanda Ågren. Och kapten nummer 3, Klara Gustafsson. Där har vi halvlek. Ja, ni som inte har hängt med, eller ni som kom in i den här livesändningen nu, så sitter vi alltså på Flickor 13 A-final, Valhalla A, mellan Stenungsunds IBK i blått och i rödvitt hittar vi Pixbo Wallenstams IBF. Första halvlek har varit, ja vad ska vi säga, det har inte hänt så mycket faktiskt, det har varit lite ställningskrig. Mer fysiskt spel än tekniskt spel. Bäst på plan i Stenungsund, alltså jag själv har varit nummer 19 och fjärde yngste laget, Agnes Hubinett. Och nummer 4, Lisa Aronsson i Pixbo. Pixbo som har haft taktpinnen dock hela tiden och de som har skapat något att tala om. Annars skulle jag säga att det har varit ganska defensivt av båda lag. Det har varit några ljusglimtar i form av nummer 4 Lisa Aronsson och även nummer, så jag hittar rätt här nu, 23 Esmeralda Andreasson i Pixbo. Väntar fortfarande på att Stenungsund ska glimta till. Vi får hoppas att nervositeten har släppt lite och tjejerna. De här möttes alltså i gruppen. Precis som förra finalen i Flickor 12 så var det. Nu ska vi se så jag säger rätt här så att jag vill lura er. Men det är riktigt. Förra matchen som vanns av Färjestaden där de vann även i gruppen. Och här är det 0-0 fortfarande, men Pixbo vann alla sina matcher, vilket då betyder att Stenungsund fick stryk mot just Pixbo. Mm, 2,5 minut in. 2x20 minuter. Ineffektiv tid spelar vi, så klockan kommer rulla hela tiden. Så fort det är avlås så kommer det bli straffar om det är oavgjort. Är det så att ni undrar om det är någon som det är fel namn på någon av tjejerna och säger, så är det för att jag har fått ett papper med nummer. Sen har de tjejerna bytt
nummer under tiden eller innan jag fick pappret. Då, jag kan tyvärr inte göra så mycket åt det. Jag bara hoppas att meddelen är korrekt. Så att ni föräldrar sitter här och tycker att vad 17, hur fan säga rätt namn på min dotter. Ja, enligt mitt papper så är det ju rätt, tyvärr säger jag då, och kan bara beklaga. Men, ni får heja på ändå i så fall. Fortsatt Pixbo dominans. Tjejerna har det, tjejerna i blått har det tufft. Men det är fortfarande mest mål i det som spelar roll. Det spelar ingen roll hur mycket skönspel eller fulspel det är och vilka som har bollen mest. Bollen ska in i kassen. Frida Palmberg. Blir stressad men får tillbaka bollen. En liten rullare där på mål. Ja då. Emma Holmberg stöter på här nu. Agnes Norin hade svårt där nere. Få frislag med sig. Första läget. En lite assistans där av Frida Palmberg. Byter Pixbo backformation. Ja, nu är Lisa Aronsson på vift igen. Jag tror hon har bytt sida nu. Nej, hon är bara ute och springer. Som ser där ska jag ta en liten extra titt på nummer 4 i Pixbo. Liten stjärna. En otroligt mycket vilja. Skulle inte förvåna mig dugg om det är hon som stänker in ett mål. Om hon har ork, det vill säga, för hon springer och tar mig fasen hela tiden. Imponerande. Ni ser, här bryter hon. Ja då. Hon vill inte. En bra pass av Linnea Bevenäs där. Rätt tänkt i alla fall. Men det är duktig defensiv av Stenungsundarna. Tycker att det faktiskt är riktigt bra defensiv av båda lagen. Stenungsund på offensiv planhalva snart. Se vad de kan ställa till med. Tappa bollen. Rebecka Larsson. Ett av sina kontringshåll. Borde faktiskt få frislag emot sig. För hon håller i klubban. Men det är också väldigt rutinerad ska jag säga. För en 13-åring. Gör det hög klubba. Ja, det såg domaren också. Lite högre och det är lite farligt. Hon har lite småsyr att jag inte åker på en tvåa där. Sen tror inte jag att just domarna här vill nog vara ganska snälla överlag. De här åldersgrupperna. Det är inget kul att sitta i båset när det inte är fult spel på något sätt. I alla fall inte avsiktligt. Lite mer fart i den här halvleken faktiskt. Det tycker jag. Tränarna har nog peppat på sina tjejer. Testa nu då. Ja, testa. Synd att de tvekar. Det är nog mycket farligare om man testar första läget där. Oj, oj, nu kommer båda publikkalven här i form och sjunger på sina lag. Klappar händerna hos sig. Aronsson tappar boll. Ja, det är Wallsten som är hemma och jobbar. Kunde bli farligt där när kaptenen Klara Gustafsson tappar klubban. Ja, de styr upp det bra. Ja, det ser om de får till ett skott där. Ja, ett litet skott blev det. Men inte tillräckligt farligt. Här har vi Agnes Hubinett. Igen. Oh.
då. Men nog systern Elisa Burnett som krigar lika hårt som syrran fast i offensiv zon. Tar ett rutinerat byte. Ja, oh, men lite bråttom tjejerna tycker jag. Hade jag varit i båset så hade jag sagt till dem att vara lite kyliga tjejer, ni kan detta. Har inte bråttom någonstans. Det är bättre att passningen går fram än att den är hård. Åtminstone går åt rätt håll. Åh, det är inte helt ofarlig. Det är Lisa Kraft som är ute och ställer till bekymmer för Stenungsundsbesväret. Stenungsundsförsvaret menar jag. Snart 75% av matchen som har gått. Det vill säga 30 minuter, 10 minuter kvar. Ja, det var det jag sa. Det är nummer 4 Lisa Aronsson som gör 1-0. Jag bad er hålla ett öga på henne för 5 minuter sen. Och man får säga att det är absolut rättvist. Och det är ju rätt tjej som gör målet tycker jag också. Om man får säga så. Ja, jag vet inte hur bra ni hör er vad publiken ska ner där, men nu sjunger man så sköna ramsor där. Vi ser, den kan nog ändra matchbilden lite kan jag tänka. Ja. Det är nya Bevenäs som kommer och det är 2-0 och Bevenäs faktiskt. Ja, Bevenäs har varit lite i skymundan men har varit där det där. Påpassligt, väldigt påpassligt. Jag vet inte om det är ketchup-effekten som kommer här nu, alltså, för nu känns det som att de växlar tempo i Pixbo. Blå boll. Lisa är på gång igen. Bra utkast av Sofia Westergren i mål. Oj, oj, oj. Vilken jäkla balja. Riktigt bra av Elisa Hubinett. Undrar om inte det var... Nej, det var nog inte framspelat och surra, men det var, hon fick en andra assist där. Om det hade funnits sådana.
Ja, Stenungsunds IBK reducerar genom nummer 18, Elise Huvett. Goal scored by number 18, Elise Huvett. Ja, det blir ett litet match nu. Ja, Klara har koll på bollen på sig, men blir så väldigt påstressad där. Tveksam om inte ska frislag där. Ja, kommer att lösa det igen. Det är inga lättforcerade försvar direkt. Det får man ge tjejerna, det är riktigt bra. Det har varit tre fina mål, kul för publiken. Ja, och få med sig bollen, passade till motståndaren först. Nummer 8, Frida Palmberg. Och nu är den lilla stjärna, Lisa Aronsson, i farten igen. Ida Faller. Ida Faller. Känns som att det är ganska mycket tränarbeslut i Pixbo. De har fått in en stick på lång variant på Lisa, tycker jag. Det är hela tiden Bevenäs som är där och spelar fram. Hon har nog fått klara direktiv vad hon ska göra, Lisa också. Hon lyssnar bra på dem. Så det är ju inte konstigt att det är just de två som har gjort mål för Pixbo. Börjar närma sig 5 minuter kvar. Men det är ganska, 5 minuter är ganska mycket innebandy, det ska ni veta. Nu är det i och för sig inte effektiv tid, så det är ju lite skillnad. Men ni som håller på Stenungsund, det är ju långt ifrån över, men det vet ni säkert redan också. Bevenäs trycker på. Släpper den till Lisa som försöker titta tillbaka. Men då är de duktiga Stenungsundsförsvararna där och styr bort det. Wallsten, Bevenäs, Aronsson, in till nummer 11, Alexandra Wallenstam. Agnes Norin har varit en stabil back där bakom, men nu vill han till och med två stressa på henne. Hon löser. Ja, hon löser det, för hon får faktiskt frislaget med sig, och det tycker jag är helt rätt av domarna som är vakna på det. Ska jag se om Stenungsundarna kan jobba på det. Ja, nej. Agnes krigar på. Han får inte med sig, det är synd, hon är riktigt duktig den tjejen. Ja, bra brutet av Agnes igen. Agnes Hubinetta alltså. Och skorsnören gått upp på henne också. Hoppas att de inte snubblar på det. Bra försvar av Stenungsund. Vilken benparad av Amanda Ågren. Elitklass på den. Ja, och en vass i mål, Amanda. Den dribblingen är inte dålig, alltså, Webba Bäckman. Ja, hon får inte nå hela vägen där. Jag kan tycka att det är ganska nära frislag där. Men det är, istället får vi ge cred som en bra brytning. Till nummer 17, Lisa Kraft, tror jag. Time out nu för Stenungsund. Och det är väl ganska bra tänkt. De diskuterar antagligen igenom nu huruvida de ska ta ut målvakten eller inte. Men det är inte säkert att de gör det på den här nivån än så länge, för det kanske kan hjälpa mer än det kan hjälpa. To let you.
So this is for you, my love. We will love, we will never have a change of mind. We belong together. We will never, we will never be the very kind. We sing our sorrows. Lyxbussboll. Och nu kan det bli farligt. Muren tar det. Stenungsund har bollen. Pixbo fortsätter ha bollen. Ja, nu skanderar publiken Stenungsund och försöker få igång tjejerna. Löser sig till slut för Wallsten där. Kunde gått illa. Wallsten har annars varit supersolid. Oj, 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 oj. Det är stolpe och sen i mål. Ja, det är faktiskt nummer 8, Frida Palmberg, som drar, springer igenom försvaret, sätter den i stolpen. Och sen missar jag faktiskt vem det är som... Eller snarare, jag ser inte vem det är som hon har för nummer. Ska kolla nu om jag hör spiken säga detta nu. Det kan vara nummer 20, Hanna Fuxborg skulle det kunna vara. Vi ska se. Ja, det var den tredje. Det är ju hon som också var på sina farliga uppstick. Nummer 2, Rebecka Larsson, som gör alltså 3-1. Nu får de kämpa på hårt. Finalen efter denna kommer vara i Stenungsund. Ja, det är svårt forcerat försvar som Bixbo har. Det är inte lätt att ta sig igenom det. Jag tycker Stenungsundtjejerna gör det här riktigt bra faktiskt ändå. Nu är det en minut och nu måste de få in en boll. Stenungsund innan. Det börjar bli riktigt svårt att vinna den här matchen. Ja. Sofia Westergren styr upp det. Målvakten försökte sticka för Stenungsund. Men det blev en liten kontering istället. Så hon får gå tillbaka. Målvakten har alltså lämnat nu för Stenungsund. Men det är för svårt och Pixbo kommer vinna den här matchen. Vi gratulerar Pixbo till guld. Det var inte mål. Det var ingen mål. Vi gratulerar Pixbo till seger i 2015 års Gothia Cup för flickor 13. Nu härnäst så kommer vi kolla på en match mellan norska Tunet IBK, flickor 14, och Värnamo IK.